Ja, vi sitter här på ett litet lokalt fik och jag tänkte äta någon slags banangrejer, men det fanns ju inte, så att jag beställt något annat. Vet inte vad det är, men det spelar ingen roll. Kaffet är hett. Den där maracasen eller vad det är, den ska man skaka innan man vill något, men det vill vi inte just nu. Är det gott? Ja. Det är positivt. På bananblad.